Välkommen till Lexikon. En podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Detta är ett bonusavsnitt om Gösta Ekman den yngre. Hans Gösta Gustav Ekman den yngre. Född den 28 juli 1939 i Stockholm. Död 1 april 2017 i Stockholm var en svensk skådespelare och regissör. Han föddes in i en skådespelarfamilj som son till Hasse Ekman och sonson till Gösta Ekman den äldre. Ekman arbetade mestadels med komedier på film och teater och blev inte minst känd för sina många roller hos Hasse och Tage och som Charles-Ingvar Jönsson i Jönssonligan-filmerna. 1980 spelade han titelrollen i Papphammar. En serie kortfilmer av slapstick-karaktär. Biografi. Bakgrund. Citat. Jag var kändis redan som spermie. Slutcitat. Gösta Ekman apropå att vara sin fars son och sin farfars namne. Gösta Ekman började sin karriär som regiassistent åt sin far Hasse Ekman i början av 1950-talet. Han var även regiassistent åt Ingmar Bergman under en kort period. Så småningom fick han börja agera framför kameran. Det var ju trots allt skådespelare han ville bli. Komedi och annat. År 1963 började hans mångåriga samarbete med Hans Alfredsson och Tage Danielsson i revyn Konstgjorda Pompe på Gröna Lund. Det var genom Hasse revyer som Gösta blev känd för den stora allmänheten. Han fick tidigt visa upp sin unika talang som snubbelkonstnär. Redan i revyn Gula hund, 1964, snubblade han omkring som ”Mahatman”, han som har tingen emot sig. Mera akrobatik och snubbel blev det i Herr Gunnar Papphammar i början av 1980-talet. Gösta Ekman har inte enbart ägnat sig åt komik. Han har gjort seriösa karaktärsroller både på film och på scen. Under 1960 och 70-talen var han anställd vid Stockholms stadsteater. Ekman var en av grundarna av Turteatern. Gösta Ekman hade också stor framgång som Charles Ingvar Sickan Jönsson i de första fem filmerna om Jönssonligan. Han debuterade själv som filmregissör med Morror och ärtor 1985. Under 1990-talet medverkade han i många av hustruns Marie-Louise Ekmans produktioner. Och gjorde rollen som poliskommissarie Martin Beck i en rad svensk-tyska filmproduktioner. Pensionerad från scenen, men vän i salongen. I samband med premiären av filmen Asta Nilssons sällskap 2005 förklarade Gösta Ekman att han gjort sin sista roll och att han därmed drar sig tillbaka från sin långa skådespelarkarriär. Kuriosa i sammanhanget är att Asta Nilssons sällskap är inspelad redan före Dalle-filmen Skenbart 2003, men alltså hade premiär efter denna. Efter att ha slutat som skådespelare har han bland annat varit adjungerad professor i scenisk gestaltning vid Teaterhögskolan i Stockholm 2008 2009 och regisserat på Dramaten. Året som professor på Teaterhögskolan finns dokumenterat i Karin Hellanders bok Den skrattretande teatern. Ett år med Gösta Ekman och hans vänner. På Dramaten har Ekman regisserat Den girige 2009 Hantverkarna 2010 och Främmande språk 2012. Han fungerade också som regiöga till Andreas T Olsson i monologen Syfflören 2012. Ekman valde att i programbladet titulera sig V.I.S. Vän i salongen. 2012 tilldelas Ekman Teaterförbundets guldmedalj för Utomordentlig konstnärlig gärning. Mindre roller Gösta Ekman har en mycket liten roll i Lasse Åbergs filmkomedi Sällskapsresan. Där han spelar en städerska som snabbt går in och ut ur ett hotellrum. Han gör också en tillika minimal insats i Hans Alfredssons filmatisering av P och B. Där han agerar köande gäst på en restaurang. Familj Gösta Ekman tillhörde skådespelarsläkten Ekman. Han var son till Hasse Ekman och Agneta Wrangel, samt sonson till Gösta Ekman den äldre och Greta Ekman. Han är bror till Christer, Mikael och Stefan Ekman, halvbror till Fam Ekman samt farbror till Sanna Ekman. Åren 1963 till 1974 var just Ekman gift med Karl Gerhards adoptivdotter Fatima Svensen född 1944. Med vilken han har sonen Måns Ekman, född 1964. Och bildade en långlivad Amnestygrupp. Därefter var han 1979 till 1987 gift med Pia Harahap, född 1955. Med vilken han adopterade två barn. Från 1989 fram till sin död 2017 var han gift med Marie-Louise Ekman, född 1944. Dagens avsnitt lästes in av mig, Mattias Hallberg. Följ oss gärna på Twitter, @lexiconpod eller på Facebook.com,